Well, here we are. The sled season är igång. Tyvärr så har jag kraschat ryggen en smula. Då får man väl hålla sig under 200 km i timmen och inte hoppa just längre än 30 meter kanske. Så vi får väl se. Men nu ska vi lasta av skiten i alla fall. Eftersom att jag är så jävla paj i ryggen efter ett mindre haveri när jag spänstigt skuttade ner från släpskäran, så får vi ta på oss fegiströjan idag. Och den kan ju vara bra på många sätt och vis. Men grejen med det är att man kan dra till den så man får lite stöd för ryggen. Och man bara kommer i skiten. Shit. Ska det hänga ut så där? Ja, och sen när det är ganska tätt efter jul så kan det hända att det pyser ut lite på sidorna och sådär och emellan. Det är ju som sagt att bara skaffa en skoter så blir man ju kvitt den skiten ganska fort. Fan, den där har inte varit där förut, hörru du. Gud! Bra med skydd och sådär, men man känner sig som en jävla fläskepulse. Kommer det en skuta? Smidigt när leden är så nära. Oh! Då är vi väl klar då. Fan, de där jävla GoPro-kamerorna, det är förbrukningsmaterial i alla fall. Undrar vart den där fan tog vägen nu då. Hallå? Lever du? Är du vaken? Hallå, är du vaken? Ha? Jag är vaken! GoPro! Världens bästa kamera. Tål ta med fan allt alltså. Någon ska visst prova en riktig skoter. Eller skönt med snö. Ja. Inte bara pysselfarbrormästaren som gillar snö, det är även Douglas. Ja, Marco alltså. Fått av med det där skyddet också, så att nu pyser det ju ut mera jämnt liksom. Och inte bara över speciella fickor. Ja, nu kommer Magdorna borta i skogen. Vi kan väl hoppas på en liten vurpa när de kommer över kanten där borta. Det hade väl varit tråkigt. Ja, nu är det. Det är sådana där, va? Jag har ont överallt nu. Jag har skitont i ljumsken. Jag har ont i knäna. Först låg jag i skotern, men jag har ont i båda knäna. Jag har ont i axeln. Och sen en betändelse. Det är så skönt att det inte är någon gnäll i alla fall. Det är ju trevligt när man är ute och sportar. Skidoparkeringen. Vi är färdiga med skoterhärjandet för idag. Så tänkte att ni skulle få hänga på och göra en liten annan grej också. Jag ska snart tala om vad det är för någonting. Men till det behöver vi en del grejer. Vi behöver en brasa.
De kan man gå i brasbutiken och köpa om man vill. Men annars så kan man fixa det själv också om man är lite handy. Einen Stekpannen, sådan, gjutjärnsak. Vi har en gryta också. Vi ska göra en gryta, en viltgryta. Och inte vilken viltgryta som helst, en nästan viltgryta i alla fall, en rengryta. Man behöver whisky, och det är inte till grytan, men det är för invärtesbruk. Det är 15 minus nu, och då kan det vara schysst att ha någonting som värmer, inte bara brasan. Grädde, en kåsa att dricka whiskyn i. Och så är det där, och då kan man ju kanske tänka sig att det är något smulad renbajs för att få det att bli extra wilderness, men det är alltså inte. Enbär, det sätter bra fut i grejerna. Salt och peppar, lingon. Det bästa är om man kör sina egna lingon såklart, och det har vi ju, men de har ju naturligtvis inte tagit med hit idag då. Ärter, smör, renskav i det här tillfället, pepparrot. Ja då så, då är vi väl klara för att dra igång. Tog du av locket som mamma sa? Fail! Och nu enbär. Krossade. Kunde gärna varit lite kallare ute. 15 minus skulle gärna varit dubbla. Minus 30, det är lagom temperatur att vara ute. Det är härligt! Pricken över i. Om vi nu skulle förflytta oss till Östergötland så kan man säga att det där var en wedning då. Och det fläskade till sig med en gång, så då måste vi nog späda med lite grejer här. Vi har ju krätte där i, men vi kör i lite mjölk också. Och så, för att få piffen på det hela, så kör vi ju i lite rårörda lingon. Och nu smäller vi i med lite ärtor. Nu ska det bara puttra lite grann så är det liksom färdigt, hela härligheten. Den ska ju kokas över öppen eld, gärna i minusgrader. Så vi kan väl bara avsluta där och säga tack så in i helvete mycket för att ni kollade idag. Och så ses vi igen nästa vecka. Hej! Ja, vi är färdiga. Ain't good.